Då är vi igång med första hitet för dagen. Det är full fart på cyklisterna och Hampus Wettberg har tagit ledningen. Efter honom har vi Sebastian Ekman som jagar. Det är hemmaåkaren här som har tagit ledningen. Sen har vi en LP-åkare på tredje plats just nu. 565 var det va? Nej, 500. Jo, det är Harry Fahlén som alldeles strax ser ut att ta en fin innekurva och tar sig om Sebastian Ekman. Men Hampus Wettberg håller ledningen från start till mål och rullar nu in i mål inne. Men det är tajt mellan Harry och Sebastian. Och Sebastian håller ställningen att ta tillbaka andra platsen där. Filip som tog ledningen hör här före Sebastian Jonsson, då Uppsala åkare uppe i ledningen just nu. Och de sprider ut sig fältet här. Inga närkamper ännu, men allt kan hända här. Vi får se vad de kan hitta på. Men uppe i ledningen är det 969 Filip följt av Sebastian Jonsson. Kommer in på sista rakan här. Behöver lite stöd från publiken. På krafter ända in i mål. 969. Filip Hansu från Uppsala. Sebastian Jonsson också från Uppsala. Och nummer 538. Samuel Schaffer från Älvsjö. Första kurran. Jag tror att det var Elif Englund som ryckte ifrån här och har Sigge Andersson hack i häl som jagar på när de är inne på andra sträckan. Vi har lite spridning i fältet här igen. Det ser ut som att Signe Gustafsson där vill vinna i kaffe. Det där vi kan få en liten närkapp. Men före henne har vi 624. Det är Vilde som har tredjeplatsen. Då har vi en annan LP åka uppe. Det är nya cyklister och nya tröjor och jag har inte riktigt med här, men vi har 546. Det är Elliot Englund som har ledningen. Vi har Sigge Andersson som kommer på en andra plats. Och sen har vi 624 som då var Bill Delfvik. Björn Biflad. Vi är uppe i täten. Vi kan få se en fight där. Vi går in mot andra kurvan. Fredrik tar inne kurvan och stänger Björn. Har tagit ledningen när de är inne på tredje rakan. Har någon cykellängd för Björn. Men det är en kurva kvar. Det är en sista sträcka kvar. Allt kan hända. Nu får Björn en fin inne kurva. Fredrik håller farten. Har möjligen någon ledning, men det är riktigt, riktigt tajt här inne mål. Och det är Björn som här. Det är Simone Björnel, Jacke Björnel och Lyra Pettersson i den ordningen som de har dragit iväg här. Det är Simone och Jacke som med någon cykellängd avstånd närmar sig andra kurvan. Vi får se om Jacke kan få upp farten när hon får det, men Simone kommer sig ner fart ut i kurvan och kommer återigen upp i ledningen. De går in mot den sista kurvan.
Simone håller kvar farten, håller ledningen före Jackie och sen har vi Elvira. Start i det här gänget, men det är Älvsjöåkarna som kopplar greppet. Jag tror att det är Aron följt av Love i den ordningen. De rullar igenom vår andra kurva här. Fältet sprider ut. Aron har ryckt ifrån. Har ett antal cykellängder bak till övriga fältet. Med Love på en andra plats, helt följt av Maximilian och sen har vi Rasmus. Vi är inne på tredje rakan, närmaste sista kurvan. Vi är inga närkamper just nu. Aron verkar tryggt och lugnt kunna ta hem det här om inget händer på sista sträckan. Han närmar sig mållinjen följt av klubbkompisen Love. Hett följt av Maximilian. Och sen har vi Rasmus Linusson som rullar in i mållinjen. Vi ser en Orion-tröja i ledningen. Det är Zacharias Falk som tagit ledningen för hemmaåkaren Stefan Nordin i orange som följer tätt därefter. Sen har vi en vem är det vi har på tredje platsen? Vi får vänta här. Cyklisterna kommer in mot första kurvan. Det är väldigt tajt. Stefan trycker ut Zacharias, men Zacharias som är så farten. Vi håller ledningen före Stefan, men det är inte mycket när de är inne på den andra raka. Sen har vi 281 tror jag vi hade Axel Gustafsson på tredje platsen nu. Men det är Zacharias som håller Stefan strax bakom hela vägen in över mållinjen. På tredje platsen, 281, Axel Gustafsson, om inte Dorothea han är kapp där. Det var nära. Det är William Ingels vi har uppe i ledningen för Melvin Molén och Alvin Fontan på tredje plats. Men det är ganska, det börjar sprida ut sig i början, lite mer samlat på slutet. Vi kan få se närkamper här, men det är 113 fortfarande. Det är William Ingels från Uppsala. Det är Dexter Bergström som jagar. Lite samma färg som Melvin, men det är nog Dexter vi har som är den som jagar, om jag inte så fel. Vi ska se här på slutet. Det är 131, det är lagkompisen till Love Sörman som jagade där. Och sen har vi Alvin Fontan och Melvin på en fjärde plats. Klunga som går över in i första kurvan och Tage och Jesper sida vid sida, men nu är det Jesper som efter kurvan trycker ifrån och tar ledningen på cykellängder. Tage hade en bra start, men Jesper tog sig förbi där. Det är jämnt i kurvan, men återigen Jesper som har med sig farten ut ur kurvan. Vi har Jesper, Tage och Hugo i den ordningen in på sista rakan snart. Jesper Wahlberg från Märsta med någon cykellängd rullar in mot mållinjen följt av Tage och Här går undan, det är Oskar Åberg som tagit ledningen för Arnad och Einar. Och sen har vi Vincent ute i fältet just nu. Men det är Oskar Åberg i helsvart som dragit ifrån några cykellängder när de går in mot den sista kurvan. Vi har Oskar, Arnad, Einar och Vincent. Inga närkamper när vi är inne på sista rakan. Se om Einar kan hitta på något här. Börjar närma sig, men det är Oskar, det är Arnad, det är Einar i den ordningen som rullar in över mållinjen. Och här kommer Vincent Molén. Då är vi igång. Det är Kim Edin som har tagit ledningen. Att
tillbaka i matchen efter förra helgens krasch. Kör bra och tar ledningen före William Levin och Gabriel Mårtensson. Här har vi fått ett lite spritt fält. Gabriel börjar närma sig William möjligen här och går in mot sista kurvan. Men Kim har ledningen sitta bak lite och rullar snyggt in över mållinjen före William och Gabriel.